Hej och välkomna! Ny film, nytt äventyr. Välkommen till ett regnigt Umeå. Vi har vi lärt oss av detta. Vi ska filma direkt när vi kommer till ett ställe, inte vänta. Nej. Vi är på First Camp Nydala i Umeå. Så häng med och se vad som finns här. Vart är du på väg? Vi ska gå och äta mat och titta på show. Ja, vi ska till bistron. Och på fredagar och lördagar har de show här. Alltså, det var sista veckan då? Ja. Det var sista veckan tror jag. Ja. Mm. De har ju lite grejer för sig här på de olika First Campen. Men just här i Umeå så är det hits show ikväll och rock show imorgon. Och så bistron, och där beställer man mat via en app eller på nätet. Den ska vi testa. Ja, så vi ska testa deras meny. Så nu ska vi försöka hinna äta och få maten om allting klaffar innan showen börjar. Precis. Med timme. Ja. Så det ska bli spännande. Får vi se vad det blir. Men här är det, bistron, den är liksom bredvid butiken. Och där under ena, det är till vänster, partytältet ska maten vara. Eller showen va. Och där är det öppet mellan 12 och 23 här. Precis. Och just det, här är då menyn. Ja. Och så beställer man. Ja, jag bestämde. En äcklig toalett är ju faktiskt det är personligheten. Äcklig, alltså det är äckligt på riktigt. Vi ska säga till när vi vill äta varmrätten. Yes. Ja, här är då min varm förrätt. Det blev mozzarella lökringar och toskagen. Ja. Det blev bra. Bra start. Ja, det var väldigt mycket. Ja. För en förrätt. Tack Annelie! Ja, men tack själva! Där startade vi med lite blinding lights. Och vi går vidare. Och nu är det så att vi kommer bjuda på smaskigt Eurovision medley. Och ni som har varit här förut, ni vet att här får man heja högt när man hör sitt landslåt. Eller kanske sin favoritlåt. Har vi några från Danmark? Nej, men vi kör. Hade vi några från Finland? Nej. Nej. Och vad hade vi mer? Och Danmark. Och Danmark. Ja, men vi kanske har några från något annat land. Spain. Yeah, we know Spain. Absolutely. We have the Spanish medley later. You know that. Nu kör vi. Eller? Nu kör vi med först. Ja. Ni som känner mig vet ju också att. Vad brukar hända när jag tar upp den här då? Ja, Nathalie, hon är bra på att dricka ur sin flaska. Och när det händer, då brukar vi säga skål! Och då vill vi gärna att ni skålar med oss. Så Nathalie. Ja. Och det är bara vatten, jag lovar. Men ni får dricka annat. Men ja, skål! Skål! Ja, vi går vidare med lite walking on sunshine. För nu är ju solen framme. Ja! Och jag tror vi kommer precis. Äter ni något gott eller vad äter ni? Man blir sugen här uppe. Men skämt sig då, nu ska vi köra vidare med en 90-talslåt, en Spice Girls-låt. Ja, dessert också. Går du och lägger dig hungrig ikväll eller? Nej, jag tror inte det. Ingen risk. Har du kladdkaka? Med grädde såklart. Jag fick E-line pie. Ja, nu har vi ätit. Jättemätta. Ja. Det blev förrätt, huvudrätt, efterrätt. Det var lite stora portioner på förrätten, kan vi säga. Ja, för efterrätten. Min var jättestor. Ja, det också. Så, ja, nej, vi är jättemätta. Men det var jättegott och jättebra underhållning. Ja. Och kul. Och vi satt tillsammans med chefen här på stället också och åt och gav honom lite idéer och tips och tricks. Det är inte lätt att ta över en camping när man aldrig har åkt husbil eller husvagn. Nej, precis. Så. Och är helt ny. Han har ju varit här sedan i maj eller något. Ja, 27 maj. Så, ja. 4 månader knappt. Ja, men nu ska vi rulla hem till Peppe och sen så fortsätter vi
och utvärderar natten och sådär. Utvärderar natten? Ja, hur skur det var att sova. Ja. Eller de två minuterna. Ja, precis. Ja, så vi återkommer. Ja, börjar med receptionen, har vi där. Man åker in. Och sen är det bara att... Det är väldigt stort, kan vi säga. Alltså nästan 300 platser. Ja. Så det är galet stort. Och vi sa att det kan ju aldrig bli fullt. Men joho då, det har det varit flera gånger i sommar. Ja. Så. Och det man kan tillägga också är att han som är chef här har ju bara varit i knappt 3 månader. Sen slutet på maj. Ja. Så det är lite omorganisation och finns massor med idéer. Några är redan förverkligade, men det kommer mera. Utvecklingspotential finns och utnyttjas. Ja. Det finns 2 paddelbanor och man kan förmodligen hyra paddelutrustning och det finns instruktör och så. Och sen här längs huvudgatan så finns det lekplats med 2-3 studsmattor och en lekplats lite längre bort. Och där borta är bistron och butiken och vi återkommer till den. När det inte regnar, då är det febril aktivitet här. Ja. Det är ungar på såna här trampbilar och... Ja, för man kan hyra trampbil och cykel här också. Ja. Och så här ser då själva... De är lite olika de här lotterna. Vissa står på gräs, ja. Vissa står på... vissa områden är... Där står man på... Grus men har gräs bredvid. Ja. Och vissa är hela grustält. Och där borta är det för tält. Ja. Så där är tältning. De har jättemysigt med gärdsgårdar och mysbeträden. Och här har vi... En bortglömd jacka. Ja, en bortglömd jacka. Men jag tror inte den kommer finnas kvar nästa när vi släpper filmen. Men man vet aldrig. Här har vi latrintömning. Gråvattenstömning och jag har inte riktigt förstått vad det är här. Vatten står det. Ah, det är en toalett. I see. Okej. Okay. Ja, det stod utanför. Eller? Nej, det står vatten här bara. Jaha, det var på kartan det stod att det var WC. Okej. Okay. Så här är då latrintömningen. Inga konstigheter. Vatten där. Och sen fyller man på vatten här till bilen och sen så har vi en återvinningsstation här. Det finns flera och ett utekök med 3 platser där borta. Och där har du för aska också. Ja, tömma. Tömma aska i tunnan där. Så här ser man ju då om man mäter alltihopa, om du står still här. Mm. Att där är alltså entrén. Ja, precis. Där står vi. Ja. Och så fortsätter det dit. Ja. Det var det på andra hållet där. Så fortsätter det ännu längre bort. Ja. Och där finns också massa stugor. Det finns ett 70-tal stugor eller något sånt där. Ja, massor. Och det är sånt där studenterna hyr in sig lite grann här i höst nu innan de får boende. Ja, precis. 70% rabatt får de eller något sånt där. Ja, det var någon jättebra deal. Ja, absolut. Så här är det. Och alla platser här då har ju då el. Och en del har vatten har jag förstått. Ja, just det. Det kunde man säga till dem. Eller ja, precis boka. Mm. Och en plats just nu. Och det här är alltså 13 augusti. Slutet på mitten på augusti. 2022. Kostar 320 kronor. Vi fortsätter vandringen. Här finns det en minigolfbana, äventyrsgolf. 18 hål. Och där har ni mera platser och de ser ut att stå på gräs de också. Och sen mer åt det hållet där borta så finns det ju en badstrand. Ja, förbi husby eller förbi fotbollsplanen. Liksom. Ja. Ja, precis. Det är lite söt golfbana. Ja. Och här kan man ta färskvatten.
har ni där, och de finns lite på lite olika ställen på campingen. Och här har ni då olika former av trampbilar, fyrmanna eller singlar. Och där ser ni det. Där står de på grus men har gräsplan. Ja. Och där ser man också scenen där de har barnklubb och ja, uppträdanden och grejer. Och här är då bistron där man kan beställa via app och så får man sms när det är dags att hämta. Eller det går faktiskt att beställa över disk. Och butik med bröd och det närma vanligaste behoven som man behöver. Gud vad blött att sova i tält. Och eftersom det är ett first camp så är det ju då ett kort som gäller för att öppna, men här var det faktiskt väldigt mycket som var öppet. Däremot så är det den här som funkar för duschen för att få igång det. Men det är som de här. Så låses det upp. Nu var det öppet ändå. Här är disken. Det är någon lagad diskmaskinen. Den var trasig igår. Förrgår. Det här är jättefräscht. Ja. Det känns ganska nytt. Så här har ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 platser att stå och diska. Och här finns det några till. Tre, men egentligen är två plus mat. Men här kan man stå och laga mat. Fyra platser. Två med stora plattor och två med bara dubbla. Och sen... hur fan får de till det där? Fyra ugnar och två mikrovågsugnar är det. Ja, just det. Det är två mikros där uppe och sen fyra ugnar. Mm. Och sen kan man sitta och äta här. Ja, just det. Litet... hänga. Litet utrymme. TV-rum. Ja. Precis. Och sen så finns det lite blandade duschmöjligheter. Det är både... här har ni... här ser ni. Vad som finns. Vi är här nu. Så här är unisex dusch och toalett. Sen finns det en radda med duschar här, duschar dam, duschar barn. Och sen toaletter herrar, toaletter damer. Och en tvättstuga. Men det städas. När jag var här i morse så höll de på att städa. Så ja. Inte så lätt nu när det regnas. Nej. Men så ser det ut. Och de sätter en handduk här faktiskt för att man ska torka och inte få med sig så mycket skit ut. Eller jag kan väl tycka att en matta kanske skulle vara snyggare, precis som de har utanför. Ja. Det är som det är. Det är en lösning i alla fall. Yes. Och jösses, vad stort det var här. Ja, men det här var barn. Nej, det var den med sexduschen då. Nej, handikappduschen. Jag tror att det var det som stod att det var. Det är unisex alla. Det här är handikappstuschen. Jaha, okej. Okay. Är det? Du ser handikapp och barn. En familjedusch är det. Ja, precis. Men en vanlig dusch ser ut sådär. Här, det var den här jag hade igår. Ja. Det är lite svårt att få kortet. Skrapa finns. Jaha, det fanns inte igår. Jaha. Mm. Kortet, ah, det där är så. Ja, okay. Precis. Ah, ja, och man kan väl säga om den här också. Men annars är ju dusch och duschdraperi och sen så kan man hänga, sätta grejer där och där. Och den där blåser. Den är som om någon ungefär står och blåser med munnen. Aha, och sen så tar det där och samma sak där. Unisex duschar och en sån och en familjedusch och handikappdusch. Och sen går vi upp det hållet för det är jag som filmar och jag kan bara gå in på herrarnas. Alltså unisexduscharna var ju lite större då i avställningsutrymme och sådär faktiskt. Det här är då herrarnas dusch.
Vi håller i den. Så då ser det ut så där. Och där är kortet precis. Så att man har dit. Så man har två minuter. Men där är det inget duschdraperi här. Så det ser ut så där. Men det finns en hylla där. Och en hylla där. Och lite korten. Och sex sådana. Och fem handfat. Man kan stå duscha, eller raka sig eller något. Och så slutligen toa. Här är då här toa. Två platser. Och sen... Och här är en, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta toaletter. Men här finns det då en tvättestuga. Och här är öppet. Men här är stugorna då. Så här är massa små stugor och sen så finns det mer här längre bort. Ja, precis. Men här är då, håll i, tvättstuga. Och torktumlarna är ihoptvinnade för att annars så faller de isär. Det, men de funkar. Det, ja, de funkar och det ska beställas nya. Ja. Så när man kommer hit nästa gång då är det superfräscht. Ja. Det kostar 70 kronor att tvätta och tumla. Ja. Alltså 70, tumla 70 och... Nej, alltihopa. Okay. Och jag tror att det var så att det var automatiserat med tvättmedel och sånt. Ja, just det. Ja, är det? Ja, det är, kanske det. Och det finns då fyra tvättmaskiner. Och två tumlare och lite och torkställ. Ja. Just det. Och här har ni då platser som är grus. Och sen fortsätter alltså. Ända bort till skogen där borta. Både stugor och campingplatser. Så det är stort. Det är väldigt stort. Det är det. Och här finns det också en bastu. Som man kan hyra antar. Ja. Vet inte priset. Det här är damduscharna och där var damtoaletterna. Så det är herrarna på ena sidan, damerna på den andra. Ja. Och här är då... Bastun. Bastun. Regnet gör att jag tappar ordförråd. Eller något. Eller är det ålder kanske? Kanske. Mm. Och där uppe ligger ju mera stugor som är större. Ja. Men när vi ska gå dit. Nej. Va? Nej. Nej. Ja, men där. Det ser man ser då. Dem. Och här är också en återvinningsstation och latrintömning i huset där borta som ni ser. Det röda närmast. Är det. Men ja, stugan där uppe är lite större. Och som sagt, mera platser. Och här är det, det var det jag sa, det som vi visar. Här står de då på grus. Men har en gräsplätt bredvid. Som ni ser det. Det är väldigt dött. Konstigt. Klockan är 10:30. Folk ska bara lämna. Ja, precis. Det är utchecken klockan 12. Ja. Och vi åt här igår, som ni såg. Och det var så stora portioner och vi blev så mätta. Ja. Men det finns ju med här i filmen. Ja.
hur jag nu klipper ihop det, men det kanske kommer nu. Men här är bistron då, så sitter man ute och här är underhållning. Och det är underhållning 6 kvällar i veckan under högsäsong. Ja. På något sätt, om det är en quiz eller musik eller sådär. Men det finns ju program, det finns träning, cirkelträning, där på gräsmattan, så det blir intressant där 12:00. Yoga och cirkelträning är idag på schemat, cirkelträning är idag. Igår var det yoga. Ja. Och sen är det skydd här då, eller de har lagt tid så här så man faktiskt inte ska åka in här. Man kan gå i lugn och ro här. Det var ju den första åtgärden han faktiskt gjorde. Ja, för det var, folk åkte biltrafik rakt igenom så han satte upp dem där. Så det var väl smart? Ja. Men ja, det finns ju några saker som man skulle vilja peta på sådär. Man kanske skulle ha lite mera koll på det här med när det ska vara tyst. Ja. Igår höll de på, då började de chatta utanför våran bil vid 11:30. Rejält skrek de runt. I förrgår? Nej, igår. För jag hade hört om öronproppar i natt. Jaha. Ja, och i förrgår, då började de chatta vid 10:00. Och sen redan vid 7:00 började det låta en massa på morgonen. Ja, för då var någon som skulle iväg. Så det skulle väl kanske vara... Jag vet inte vad vi är för policier. Jag tror att det är så på alla ställen att vardagar 10:00, helger 11:00. Ja. Och kan man klara det på bädda camping, då borde man kunna klara det här faktiskt. Men det är också en sån här grej. Man är ny, man vet inte riktigt. Ja. Det roliga med det här stället och chefen här är att han har ju själv aldrig bott liksom i husbil, husvagn sådär. Nej. Så vi gav ju honom massa med roliga idéer igår som han inte hade tänkt på. Ja. Så. Vi som är veteraner. Eller hur? Nej, men det kanske är också för att vi är nybörjare som har saker färska i huvudet. Ja, vi har inte heller de här riktiga fyrkantiga campingglasögonen, utan vi är lite så här, varför gör man inte, varför kan man inte ha så, varför kan man inte ha sitt? Så det finns lite idéer om sådär, men just nu så är det mest det här med skyltning och tydlighet som är på tapeten och kanske en ny torktumlare. Ja. Så, men det är ett jättemysigt ställe. Ja, jag tycker jag. Och det ligger, det är tyst alltså, utifrån är det inget trafik. Även om det är en väg där borta så är det liksom, vägen slutar ju nere vid badet och badet är förbi. Fotbollsplanen är där borta. Förbi det så finns det ett bad. Så det är liksom inte jättemycket trafik. Och sen var det ligger en bit utanför centrum. Men det tog 1 kilometer bort. Man går bort mot badet och sen så följer gångvägen in mot bostadsområdet. Så kommer man till en större väg 1 kilometer bort. Så därifrån går bussen, 1:ans buss, till centrum. Ja, det tar en kvart, 20 minuter. Ja, inte ens 20 minuter. Jag tror typ 10 minuter, en kvart. Och förköper man en biljett så kostar det 28 spänn. Enkel resa. Så det är ett smidigt sätt att ta sig in till centrum. Ja, ska man göra någonting i Umeå så det här är ett bra ställe att stå på. Ja. Kan man väl säga. Ja, det är närmaste campingen centralt. Ja. Finns några ställplatser, men de är mindre. Så det skulle vara kul att komma tillbaka, säg, om 2 år och se vad som har hänt med alla hans idéer. Han har gett det här en 3-årsplan liksom. Lite så. Ja. Men vi är trivsel. Ja. Så om vi summerar då. Om vi summerar så hade vi önskat 3 dagar med sol. 3 dagar med sol, ja. Ja, nej, men jag tyckte det var skönt här. Jag tyckte det var behagligt. Det är jättestort, men det känns inte jättestort. Ja. Kan man väl säga. Det är nära till stan. Det var väl just det där med att jag skulle ha velat ha lite tystare på efterläggtid. Inte på kvällarna. Folk ska få låta ja, av sig. Ja, ja. Men när man ska sova och klockan börjar närma sig midnatt. Ja, då ska vara tyst. Ja. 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 Så. Men annars så... Nej, jag rekommenderar det här. Absolut. Ja. Och det kan ju bara bli bättre nu. Ja, precis. Också. Ja, vad tycker ni? Har ni bott där? Gillar ni det? Ja, så får vi tacka för oss. Hoppas det inte blir fler såna här ringfilmer. Vad gör man? Det är som det. Så tack för att ni tittat, så syns vi snart i ny film. Hej då!